Allt det här är värt 3 kronor. Vi fant varandra! Yay! Vi har ändå inte billett. Tvallet är i panic mode. Sån ser det ut. Tvallet! Med dig! Är det sant? Det är så dåligt, visst du kör till mig? Ok, nå har vi vært på Ukraina-grensen på ny. Vi har kommet gjennom første checkpoint. Jeg tror vi kommer inn. Musikk